Yes. Just med tanke på det du pratar om, slutpunkten. Du inleder ju en del andra projekt, bland annat lanserat en parfym i sommar och en del annat. Det kommer en klädkollektion med dress. Men hur viktigt är den delen av ditt liv? Jag får ju tjäna pengar av dig. Varje gång något händer så säger du, har han inte tillräckligt med pengar? Är det så? Nej, jag har inte kommenterat din inkomst. Den är rätt god. När det hände med Dressman så sa du, han har tillräckligt pengar. Han behöver inte gå in i det. Nej, jag händer... försvarar din Dressman. Jo. Tror mig, jag behöver inte ekonomi. Mer eller mindre, jag behöver inte. Jag gör det här med glädje. Det är nya projekt som händer. Kul att göra. Det är nya äventyr. Och när det går bra och svider i dina ögon, då njuter jag ännu mer. Kan det vara en extra kick att ersätta just fotbollen, att få framgångar på andra plan? Nej, det är precis som när jag spelar fotboll. Det blir en extra kick när du får en till magen. Just det är det bästa.